allihopa och välkomna till en ny video. Det är sommarlov och jag ska göra en sommarlovsvlogg. Ja, hur en vanlig dag kan se ut på sommarlovet. Ja. Alla dagar är ju inte lika. Nej. Men vad är det första vi ska börja med nu? För nu är det imorgon. Och det är vardag. Ja. Jag är ledig. Det är inte varje dag, men det är jag nu. För jag ska jobba i helgen. Mm. Så vart är vi på väg? Till skolan. För att jag slutade skolan lite tidigare än alla andra i min klass. För att jag åkte till Grekland. Och de har fått lite läxa över sommarlovet. Bara för typ så här läsning och så. Mm. Bara för att så här, de märker hur snabbt liksom, man tappar det. Och att man går neråt när man inte läser på ett sommarlov på 10 veckor. Mm. Så då ska vi ha en liten läsutmaning. Och några matteuppgifter tror jag. Men man behövde bara göra en matteuppgift om dagen. Okej. Okay. Alltså ett tal om dagen. Ja, för att nu mejlade ju din lärare mig igår. Och sa att idag är hennes sista dag innan hon går på semester och sommarlov. Mm. Så att vi får gå bort och hämta det och kolla vad det är för något. Ja. Så, ja. Då har du fått läxorna. Och vad var det nu då? Matte. Då är det tydligen ett tal per dag. Men hur långt sträcker det sig? Var det bara ett papper? Ah. Det känns som att helgerna har ju överhoppat då lite så. Ja. Och sen var det läs bingo. Vad står det då? Läs när du äter glass, läs när solen skiner, läs för en vuxen. Ja, ah. Perfekt. Och sen var det lite andra grejer där i omläsning typ. Ja. Mm. Men det blir väl super. Har du att göra? Det bästa är ju när man går upp på morgonen. Bara göra mattetalet och läsa. Och sen behöver man inte tänka på det. Ja. Eller hur? Vad har du på gång nu? Nu ska jag till Tyra. Nu ska du till Tyra. Och ni ska kanske åka och bada. Ja. Vi får se om du filmar där. Sen, annars, vad skulle du säga? Ikväll så ska vi till Göteborg. Liseberg. Vi ska på typ en konsert kan man säga. Det ska vi. Så vi tänker att vi filmar inte du något nu när du är bada för då är ju inte jag med. Så får ni hänga med oss när vi drar till Göteborg. Vi får se om jag filmar. Yes. Du är hemma igen Mira? Ja. För lite lunch? Sommarlovslunch. Rester. Eller hur? Det är lite så här typiskt. På dagarna kanske man äter rester och så gör man något på kvällen. Det är jättetråkigt med rester. Jag vet. Varken du eller Adrian är personer som vill äta rester. Varför ska man äta rester? Ja, men vad ska man göra av maten då? Sen blir det över. Maten från början. Laga mindre mat. Ah, okej, okay, du tänker så ja. Tänk att jag och pappa, vi äter ju rester på jobbet varje dag, Marta. Ja. Det vet jag göra när jag får stå. Tror du inte? Ska du äta ute varje dag då? Nej, laga min mat. Jag vill inte laga så mycket. Men du kan ju inte. Jag vet redan att det kommer att hända. Nej, jag menar, ska du stå på jobbet på lunchen och laga mat då, eller? Mm. Det kan man ju inte. Nej, man lagar ju inte. Du får ha typ sånt som är kallt, pastasallad och sånt. Ja. Det kan man ju ha. Och hur äter du din taco? Där är ju det vi pratade om innan. Det här är vad du har. Majsgurka, chips och lite färs. Mm. Gott. Men taco är ändå gott att äta värma dagen efter. Eller hur? Det är ju helt okej. Mm. Och vad är den plan sen? Ska ni dra nu till Tyras farmor och bada? Yes. Vi får se om det blir någon film därifrån. Eller om vi ses i Vimlet i Göteborg. Ja. Vad är det för konsert? Vem har det kommit där? Hörlöden, det gillar jag att göra. Nu är det en från Kulten bara innan. Det kom upp jättebra. Ja, och vem kom helt plötsligt? Viktor Hesel. Annie Söndermina. Annie Sands kompis Berra som brukar vara med. Nu har vi stått här jättelänge och väntat att det ska komma. Men ni såg ju innan när vi filmade det var helt knökat. Nu ska vi åka kanske. Du ska försöka hinna med henne. Något stänger ju här om 40 dagar. Så vi går upp och så får vi se. Ja. Då är vi på väg ut.
Hur var det? Men jag tänkte säga att det var din första konsert, men det var det ju inte. Det har ju varit en del artister innan, men nästan din första med så här mycket folk. Men du var nöjd? Ja, tyckte du bra? Det blev ingen karusell, det var för långa kö till biljettautomaten. Ja. Så ni har varit i spelhallen en stund istället? Ja. Och köp polis. Men nu går vi mot bilen helt enkelt och åker hem. Ja. Ni då? Vi var trötta idag efter konserten igår. Hur länge sov du? Halv 10. Ja, halv 10. Och jag vaknade 9. Eller vaknade, Ellie väckte mig. Så, men det var kul. Det var det värt. Eller hur? Och vad har vi på gång nu då? Vi ska och hämta ut paket. Yes. Och det gick fort. Ja. Igår på morgonen beställde du från Gina. Mm. Och idag på morgonen ett sms att redan har kommit. Mm. Eller hur? Så vi drar och hämtar det och så kan du visa sen vad du köpte. Ja. Vi har hämtat paketet. Jag är jättetaggad. Så vi öppnar. Det ser ju väldigt stort ut så man kan ju tro att det är jättemycket saker. Nej, det är en sak. Eller två saker. Men samma sak. För exakt. Det är som sagt från Gina till på. Mm. Och vi var väldigt osäkra på storlekarna. Min kompis är sån här, jag tror hon sa att det var stor i storleken. Mm. Och jag tycker annars att Gina brukar vara liten i storleken. Ja. Men så stod det också så här att... Aj, kisset fastnade på min arm. Ja. Nej, men det stod ju också typ så här att... Det står ju alltid så här på nätet att modellen har storlek bla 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 och är så här lång. Mm. Och då hade ju hon den storleken som du brukar ha, fast hon var typ så här 15 cm längre än dig. Mm. Så vi bara såhär, gud vad ska vi ta? Men då var det du som sa, men vi tar en av varje för säkerhets skull. Ja. För vad jag har förstått så är den här väldigt poppis. Ja. Och du väl har köpt den innan och då har den varit slut. Så då, när jag var inne i affären, då sa jag inte den, så då köpte jag en t-shirt. För några veckor sedan alltså, ja. Mm. Och sen denna veckan så vet jag att den kom in i butik igen. Mm. Och då så min kompis och jag vet att de tar ganska fort snabbt. Fort snabbt slut i lagret. Ja, yeah, därför tog vi en av varje för att gardera så verkar den faren. Det är ju redan slut i den. Nu gör Ellie nu. Hon kraftar. Hon går under din säng. Ja, så nu visar vi vad det är för tröja du har jagat. Vilket tror du mest på? Jag tror mest på den mindre egentligen. Okej, det gör inte du det? Jo, jag vet inte. Öppna nu finta om det är den som ska tillbaks. Ja. Oj, för det är ju svårt att gå i nästan alltid hål i påsen, men huvudsaken är... Men älskling, ta där vid lappen istället, för nu vrider du hål i hela påsen. Jaha. Om jag ska kunna få tillbaka den där i. Okej. Okay. Ska du visa hur den ser ut då i alla fall? Ja. Och då är ju det samma märke som på t-shirten som ni ser. Men nu kastar du luvan för. Så det var ju därför du köpte t-shirten förra gången, för att hoodien inte fanns liksom. Men nu blev det båda. Men ta på dig den så får vi se hur det ser ut. Så. Det här är ju alltså den mindre storleken. Alltså en storlek mindre. 134-140. Ja, exakt. Men den här räcker ju. Ja, jag brukar ha 142. Jag vill se bak. Det var ju lite där vi kände. Så det var därför vi safeade. Ja, känns den bra? Ja. Då tror jag inte ens vi behöver. Ja, behöver vi ens det? Nej. Ska vi prova för säkerhetsskull? Nej, jag tror inte det behövs. Om den här passar så blir det superbra. Ja, jag tror det också. Perfekt. Så Miris, vad har du på gång idag? Oj, jag ska kanske stänga av. Stänga av The Swedish Family. Ja. Vad gör du för något? Blommor. Armband. Armband med blommor. Ja. Snyggt. Och vem gör du det till? Otilia, hon fyller år. Ja, Otilia fyller 5 år. Mm. Och vi har ju, ni som brukar kolla vet ju att hon bor ju inte här, hon bor ju i Värmland. Vi kommer inte kunna vara med på hennes kalas. Jag tror det gick sönder. Ja, för vi ska ju säga att det här är andra gången du gör nu. Det har gått sönder en gång. Så du är inte jätteglad? Nej. Nej, du är lite irriterad på det där. Mm. Nej, så vi firade ju faktiskt henne, jag och Mikael, när vi var uppe i Värmland, när du var i Grekland. Ja. Men vi vet ju att hon gillar när du... skickat henne, då skickar någon gång innan och hon har fått någon nyckelring och lite så. Och så gillar hon rosa. Och... Ja. Så då ska vi skicka det på posten till henne så det kommer. Ja, du ska klippa dig snart. Men det tänkte vi också att vi filmar väl? Ja, jag ska klippa. Ja, faktiskt för första gången. Nej, andra.
Har hon klippt en gång innan? Nej, jag vet. Ja, det kanske hon har gjort. Men jag vet att hon liksom så här, för länge sedan, kanske typ 10 år sedan, då klippte hon så här, men hon klippte ofta farmor, hon har klippt Amanda flera gånger och så här. Va? Ja. Eller jag menar inte att hon är dålig, men va? Men hon är ju inte frisör, men... Nej, men det var därför jag sa va. Mm, ja. Jag vet att hon har klippt lite så. Ja, det är ju ja. Bra. Eller hur? Hon är våran allt i allo. Eller hur? Vi brukar säga det. Lotta, hon är bra på så mycket. Och hon är alltid så snäll och hjälper till. Alla Lotta vi känner är bra på allt. Ja, du ska ju sy också. Ja. Och vad är det för något du ska sy? En kjol. Jag håller på med den. I syslöjden, men den hinner vi aldrig klart med i syslöjden. Nej. Och nu var syslöjden slut, så att jag har tagit med den hem. För nästa termin kommer du att träslöjda? Jag vet inte. Eller du vet du inte än? Nej, det beror lite på. Ja. För man börjar, det är såklart jag kommer att syslöjden, men inte säkert att det är nästa termin. Nej. Och sen kände väl du också att du ville ha kjolen upp sommaren? Ja. Så annars nu är det armband. Annars är det för liten nästa. Ja, men precis. Ska jag visa den? Vi kan väl göra det sen. Ja. Precis. Jag är klart det här. Vi inväntar Lotta. För som sagt, det är hon som ska hjälpa dig att sy också. Men hon är ju grym på att sy. Jag kan ju verkligen inte sy. Och hon har en symaskin. Eller jag kan sy. Fast jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Nej, för att få till den bra liksom. Mm. Och vi har ju inte ens en symaskin. Det är Lotta som har den. Ja, jag syr London. Ja, precis. Den står här för att du vill sy. Hon ska också sy upp mina byxor som jag har köpt. Men hon får börja med mitt. Ja, det blir jättebra. Ska vi visa sen när armbandet är klart? Ja. Så, nu har Mira gjort klart. Nu har ju inte vi måttet på Otilias arm, så vi fick ju chansa. Så vi mätte Miras och så gjorde vi det lite mindre helt enkelt. Skulle det inte passa så får ju Mira göra ett nytt av henne sen. Så att nu ska vi ta det och det kortet och skriva till henne och... skicka på posten och hoppas att det kommer fram i rätt tid. Det är så dumt nu tycker jag, för att man får ju bara post varannan dag. Så lägger vi på det idag, tisdag. Så vet vi ju inte om hon kommer få det liksom onsdag eller torsdag. Eller liksom. Annars kommer det ju inte förrän efter midsommar. Men vi får chansa att det kommer fram någon gång i alla fall. Då har faste Lotta, våran allt i allo, kommit. Du är våran allt i allo, Lotta, det vet du va? Ja. Mira, det blev så, ja. Det är så när man är bra på mycket, vet du. Mm-hmm. Om man delar med sig av sina kunskaper. Jag skulle aldrig sätta en sax i min hand och klippa ett hår, det kan jag säga. Jag tror inte du hade låtit mig göra det heller, Mira. Mm. Nej, men du litar på Lotta? Ja. Ja, vilken tur. Hur mycket ska du klippa nu, har du tänkt dig? Topparna, och sen så får vi se hur kort det blir då. Ja, men topparna, du vet väl hur mycket topparna blir. Det blir ju bara pyttepytte, en centimeter typ. Om jag känner efter lite. Ja. För du är ju lite sugen på att ta så här mellan 5 och 10. Ja, och sen vill jag kanske lite lugg. Fast inte en lugg. Nej. Alltså visa med fingrarna, inte så. Utan hur menar du med att klippa lugg? Lite hår, liksom. Några strån, alltså... Någon titt i hakan kanske, så man ändå kan få det bakom öronen. Ja, precis. Lite fram som ska vara lite kortare, tänker du? Ja. Men det har du också velat gjort länge. Ja, tills jag gjorde det själv. Ja, precis. Men Lotta har jättemycket färg på den här kappan, men det gör inget. Jag ska bara filma bak nu hur långt ditt hår faktiskt är nu. Så här. Du har publik också, Ellie ligger på första parkett. Ja, det är ju ännu längre ner för när kappan vikt sig, så du kände inte ens varet, Mira. Yes, ni får sätta igång. Ja. Så får vi se. Kolla, här kommer hon. Med en oslipad kökssax. Nej, jag skojar. Nej, det är en vanlig frisörsax. Det är en sån frisörsax. Skrämde jag dig? Ja, det var lite det som var meningen. Okej då, vi får se lite hur det blir snart. Färdig. Får se, när det står ihop så här nu så ser man inte riktigt vart det är som du tog lite kortare nu då. Där ja, precis. Men det är ändå lagom, du kan ha bakom öronen om du vill och så. Ja. Snurra runt då, Fisse. Mm. Jag vill bara se hur det är bak. Snyggt. Är du nöjd? Ja. Så frisören där borta får godkänt då, eller? Ja. Vad bra. Men du har inte frågat om vi kommer att ha betalt, va? Mm. Nej, nu är du skyldig Lotta massor. Ja. Jaha, jag är där. Det är så det funkar, ja. Superbra. Ja. Snyggt.
Vi skippade att sy kjolen idag för att det är så varmt och vi orkade inte riktigt sy. Nej, vi hamnade hos grannarna istället så Ellie fick leka med sin hundkompis, eller hur? Ja. Sen så sa vi, vi tar det en annan dag. Ja. Mm. Vi ska äta mat och vi vill gärna smaka en av våra gurkor. Ja, det är första gången vi ens har satt gurka hemma liksom. Den hade vi tänkt ta. Ja, ska ni ta den? Får se, och det kommer ganska, är det en till på gång där nere? Ja, nu filmar du inte så bra där. Ja, här, förlåt. Här är det ju så här pytte från början där uppe, men de här är ju inte riktigt stora. Eller ska man ta den här? Den är nog bäst. Nej, men ta den där får vi den se. Den är störst. Sen hur ska man göra? Jag provar det så, tror jag. Ska man bara... Ja, eller ni får av den där uppe. Det är också coolt att blomman är kvar. Alltså, ska man ta? Håll den så här i handen för att se mer hur stor den är jämfört med din hand. Ja. Ja, men den är ju rätt stor liksom. Ska vi gå in och skära upp en bit? För det är... Ja, det kan vi göra. Det är ju kul att se hur den smakar. Den passar in där. Blom. Lörrande. Den gula. Snyggt. Vi går in och testar. Ja. Okej, den som smakade först var det pappa? Ja, jag trodde det var hon som sitter här nere. Hon tyckte nog den var god för det ser ut som hon väntar på lite mer. Vill du ha mer? Är det gott, Ellie? Ja, hon smaskar i sig. Okej, ska du testa nu då? Kan jag få en dag att testa samtidigt? Förlåt om det blir lite smaskeri här nu då. Mm. Alltså, ändå så är det väldigt mycket gurksmak. Mm. Det enda var ju att den var ju typ lite varm. Ja, det var alltså, inte så gott. Eller hur? Man skulle ju... Alltså de andra man tar ner skulle man ju lagt i kylen en stund innan. Eller hur? För den var ju väldigt varm. Det är ju som ett växthus där, det är ju bara ett utrum. Men den var god. Mm, det eller saknar lite smak. Tycker du det? Ja. Men jag tycker inte de smakar ganska mycket. Fast den var ju god. Absolut. För det här var ju ändå bara typ frön vi la ner. Ja. Och har brett. Och vi har aldrig kört gurka innan, men vi har hört att man kan få ganska mycket. Och i det här huset går det åt ganska mycket gurka. Så att det var ju... Av mig. Jo, av dig. Eller hur? Typ mest av mig. Ja, men det var gott. Det var kul. Och vi ska nu äta då... Chili con carne. Chili con carne. Fast jag tar bort bönorna. Ja. Gillar ni chili con carne? Ni som kollar, kommentera. Jag gillar smaken. Mm. Alltså jag gillar själva rätten, fast inte bönorna. Jag hade ju tagit upp köttfärs idag för att göra en lasagne. Men då var det du som sa nej, jag är chili con carne. Mm. Sen blev det det. Men den här videon är slut. Eller hur? Ja. Så ni har fått med på lite dagar på sommarlovet. Det kommer komma mer vloggar från sommarlovet såklart. Ja. Så om ni tyckte det var kul att hänga med på en vlogg så tryck tumme upp, kommentera och prenumerera. Ja, och skriv gärna om det är något speciellt ni vill se nu i sommar. För man är ledig och du vet vi kan hitta på lite mer så. Sen får ni gärna följa mig och mamma på Instagram och TikTok där vi heter Mira, Victoria eller mig. Stämmer. Så syns vi i nästa video. Yes. Ha det bra. Hej då. Hej då.